Hej alla filmentusiaster! Malik här från Mediebyrån. Jag fick chansen att intervjua filmregissören Jonas Woltschärd. Så jag ringde upp honom för att prata om hur det är att jobba med film. Vi pratade till exempel om att det var tack vare hans morfar att han blev intresserad av att göra film. Det som vi äger, är den bra eller dålig? och gör det, gör det, gör det, gör det. Så varsågoda. Nu kommer intervjun med Jonas Walser. Hallå?